Det är 09.20 här i morse, så fick vi in ett larm här om en brand i ett flerfamiljshus i ett bostadsområde som ligger i nordöstra delen av Lund i ett område som heter Mårtens Fälad, och den här adressen är Kollegievägen då. Vi fick det att det brann för fullt i en lägenhet, och att denna branden sen hade spritt sig upp i taket eller övre delen av den här fastigheten. Och det är då vi och räddningstjänst och ambulanssjukvård som är på platsen. Och polisens uppgift här är att hjälpa till med evakuering och avspärrning så att räddningstjänsten kan arbeta ostört här. Ja, men, och hur är det med det då? Hur många har den här, har de evakuerats då, eller vad, liksom, vad har hänt sen ni kom då på det här larmet? Det är många här som har evakuerats. Jag tror de flesta, det är någon lägenhet här som vi inte har kommit in i. Men det jobbar räddningstjänsten just nu med. Den uppgiften som jag har fått är att alla övriga ska vara evakuerade. Och det finns även ett gruppboende i den här fastigheten där samtliga är evakuerade. Och initiala uppgifter från polisens sida var ju det att det skulle finnas uppgifter om skadade personer, men hur ser det ut med det just nu? Ja, vi har fått, när vi lyssnar på insatsen här, att det ska finnas någon typ av skada hos någon person. Men exakt vad det är och hur många och så, det behöver vi få återkomma med. Så att det är ingenting som vi kan bekräfta i detalj i nuläget. Men den uppgiften finns fortfarande, att det ska finnas i alla fall skadade. Oklart då i vilken omfattning. Ja.